Det här är Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Jag satt i juryn faktiskt. Aha. Vilket innebär att jag bokstavligt talat satt på scenen ihop med några andra på höga barstolar. Och längst fram så satt Pau, den här superbloggerskan. Mm. Men förlåt, när du satt i, säger att du satt i juryn så menar du, ni gjorde väl ingen bedömning där på plats? Nej. Men vi satt, liksom, satt tillsammans rent sådär lite... Bara för att visa upp att de här satt i juryn liksom. Ja, jag fattar. Så vi satt på scenen några stycken. Och då satt alltså Pau längst fram och hon satt utan trosor och med stay-ups och visade hela härligheten för mig. Så jag blev så jävla distraherad. Alltså jag ska poängtera, hon gjorde det inte liksom för att jävlas med er. Jävlas med mig eller oss eller sådär. Det gjorde hon verkligen inte. Det såg helt omedvetet ut. Men hon satt längst fram och det blir så där. Vem av Pau är det här som du visar nu? Alltså Pau är hon i blåa klänningen. Ja, hon har så mycket tatueringar. Ja. Jag tyckte jag såg fräsigt ut. Ja. Jo, men hon är alltså ball tjej. Men då gjorde verkligen en basic instinct hela tiden. Och jag blev så jävla generad. Jag kände bara, gud, jag måste härifrån. Liksom. Fast, wow, den kändes helt otipp. Kan du inte ha sett fel, Hasse? Nej. Säg att du såg fel. Nej, jag tittar jättenoga. Jag var tvungen. Jag såg absolut inte fel. men det gick inte från, liksom, du vet, gjorde en sån där Sharon Stone. Sådär, bytte och liksom ibland var det lite mer sådär. Och men Isabella, om man tänker på Isabella då, som är enda kvinnan i rummet. Mm. När man är tjej och går ut utan tros. Man måste ju veta om det och känna så här, okej, nu är det kort klänning, nu gäller det verkligen att hålla. Men titta, klänningen är inte så jättekort om man tittar lite. Men när hon satt där, man ser ju till och med en liten stay-ups-kant om man tittar. Men jag tänker så här. Jag tänker försvara Pau. Jag tänker säga att, ja, men det här är inget på. Hon kanske Nej, men jag tänker att hon kanske man måste lufta ibland. Ja. Svamp inför kudde, du vet. Det är... Ja, men lufta ibland, men just front row på Finest Awards. Och på vintern. Annars är det ju väldigt härligt när det går bart under. Det tänker jag mig är jättehärligt. Men det är ju faktiskt inte det. Men... Du kör väl utan kallingar från april till oktober? Då kör Björken kommanden. Nej, det gör jag faktiskt. Det är ju viss frihetskänsla, men det fläktar ju lite obehagligt. Men vad är det så, på vilket sätt är det obehagligt? När det... På vintern, det är minus... Det är precis som när man precis har rakat benen. Aha. Det är liksom lite för luftigt. Trodde jag skulle säga någonting. Jag trodde också någonting. Nej, men det är en speciell känsla. Hur var det du försvarade henne nu då? Men hon kanske behövde lufta lite. Ja, det var det du försvarade henne med. Det var så. På grund av... Ja, det kanske inte var av någon så här... Hon kanske inte har tvättat. Nej, men vi säger så här, mer luftning. Ja. Fast om ni känner fört. Ja. Eller... Jag kan tycka, jag vill ju inte gå runt och se liksom folks... Nej, jag håller med. Men in your face liksom. In your face, ja, vi fattar. Det är som att det skulle blåsa upp en porrtidning när man nu ute går. Men Pau, nu vet du att akta dig när du sitter. Ja, akta. Speciellt om det är skvalljournalister i närheten. Ja. Från Då tar vi en till då. Alltså inte en sån, utan det händer inte varje dag, den typen av saker. Nej. Vi ska bli lite snällare eller lugnare i alla fall. Anders Bagge, gamla Idol-jurymedlemmen, som dessutom dyker väl upp igen nu när Idol ska tas tillbaks. Gissar man, ja. Han har gjort en Laila Bagge stort sett och liksom gått ifrån musikbranschen lite grann. Han har startat en inredningsbutik. Jaha. Ja, jag ser det. Bagge Design. Bagge Design ligger i Hammarby Sjöstad. Och den stora grejen där, det är musikmöbler, så lite kopplingar. Alltså typ tv-bänkar, tänkte jag säga. Hemmabio. Tänkte jag säga, men det är väl ingen som har idag. Men det är lite hemmabio och lite sådär. Och det ser, alltså det är verkligen inte sådana där Labago och hennes dödskallar och sådär, utan det här är vita, klina grejer. Ska man vara lite elak kan man säga att det ser ut som allting annat i den... genren. Men det är möjligt att Anders Bagges namn... Vem är konsumenten då? Är det jag som vill ha en sån här musikfåtölj hemma så åker jag Inte fåtölj, utan det är mer såna här långa, fina, vita, blanka bänkar som du ställer tvn på. Lite såna grejer. Ja. Men är det alltså, är det han som har designat det eller köper han in från andra? Nej, han har en... Jag måste kolla det här, men jag tror att det är en bror som heter Stefan som han har butiken ihop med. Okay. Det är möjligt att han kanske är mer... Vet du lånar han ut sitt namn där och kryddar det till det hela. Precis. Vet du om han har någon släkting som heter Åsa Bagge? Det vet jag inte. Stackars Åsa, hon är så uthängd. Hon var i alla fall med i... Var det hon vann ju massa pengar. Ja, precis, i Vinn Vaknas pengar. Så frågade henne, är du släkt med Anders Bagge? Hon bara, det vill jag inte prata om. Är det sant? Ja. Jag vill varken bekräfta eller dementera. Det där var inte bra. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.